Och vet ni vad som ska hända ikväll? Vet ni vad som ska hända ikväll? Jo, ikväll så kommer Nils Holgersson att flyga ut till en ö. En ö som heter Öland. Öland. Resa till Öland heter den. Och på det här kapitlet står det bara X. Och X är ju 10. Så det är 10:e kapitlet. Och det är söndag den 3 april. Vildgässen får ut på en skärgårdsö för att beta. De råkade där tillsammans med några grågäss och dessa blev förvånade av att se dem. Eftersom de mycket väl visste att deras fränder, vildgässen, helst far fram över det inre landet. De var nyfikna och frågvisa och nöjdes inte med mindre än att vildgässen berättade om den förföljelse som de hade utstått utan smirreräv. När de hade slutat sa en grågås som tycktes vara lika gammal och lika klok som själva Akka. Det var en stor olycka för er att räven blev förklarad fredlös i sitt eget land. Han kommer säkert att hålla sitt ord och följa er ända upp i Lappland. Om jag vore som ni skulle jag inte fara norrut över Småland utan istället ta den yttre vägen till Öland så att han alldeles mister spår. För att riktigt väl villa bort honom bör ni stanna ett par dagar på Ölands södra udde. Där finns det gott om mat och gott om sällskap. Jag tror inte att ni ska ångra er om ni far dit över. Detta var verkligen ett klokt råd och vildgässen beslöt att följa det. Så snart de hade ätit sig väl mätta började de färden till Öland. Ingen av dem hade någonsin varit där förut. Men grågåsen hade givit dem goda vägmärken. De hade bara att resa rätt mot söder tills de råkade på det stora fågelsträcket som gick fram över Blekingekusten. Alla de fåglar som hade vinterbostad vid Västerhavet och nu ämnade sig till Finland och Ryssland flög fram där och de brukade alla i förbifarten slå ner på Öland för att vila. Vildgässen skulle inte få svårt att finna vägvisare. Den dagen var det alldeles stilla och varmt som på en sommardag. Det bästa väder man kunde tänka sig för en sjöresa. Det enda betänkliga var att det inte var fullt klart utan grå och beslöjad himmel. Här och där stod väldiga molnmassor som hängde ända ner mot havsytan och skymde utsikten. När de resande var komna utanför skären bredde havet ut sig så jämnt och speglande att pojken då han råkade se ner och tyckte att vattnet var försvunnet. Det fanns ingen jord mer under honom. Han hade inte något annat än moln och himmel omkring sig. Han blev alldeles huvuddyr och klämde sig fast vid gåsryggen ängsligare än när han satt där för första gången. Det var som om han omöjligt kunde hålla sig kvar. Han måste falla åt något håll. Det blev än värre när de nådde fram till de stora fågelsträcken som grågåsen hade talat om. Där kom verkligen flock efter flock flygande i alldeles samma riktning. De liksom följde en utstakad väg. Det var änder och grågäss och svärtor och grisslor och lommar och alfågel, skrakar och doppar. Strandskator och sjöorrar. Men när nu pojken böjde sig framöver och tittade åt det håll där havet borde ligga såg han hela fågeltåget avspeglat i vattnet. Men han var så yr att han inte förstod hur detta kom sig utan tyckte att hela fågelskaran flög med buken uppåt. Han undrade ändå inte mycket över detta för han visste inte själv vad som var upp och vad som var ner. Fåglarna var uttröttade och otåliga att komma fram. Ingen av dem skrek eller sa ett lustigt ord och det gjorde att allting föreföll så besynnerligt overkligt. Tänk om vi har farit bort ifrån jorden, sa han till sig själv. Tänk om vi håller på att resa upp i himlen. Han såg ingenting annat än moln och fåglar omkring sig och började hålla det för rimligt att de for mot himlen. Han blev glad och undrade vad han skulle få se där uppe. Yrseln gick över på en gång. Han blev så förfärligt glad
i tanken på att han for upp till himlen och lämnade jorden. I detsamma hörde han ett par knallande skott och såg ett par små vita rökpelare stiga upp. Det blev oro och uppståndelse bland fåglarna. Skyttar, skyttar, skyttar i båtarna, ropade de. Flyg högt, flyg undan. Då såg pojken äntligen att de alltjämt for fram över havsytan och att det inte alls var i himlen. På lång rad låg små båtar fyllda av skyttar som lossade skott på skott. De främsta fågelflockarna hade inte märkt dem i tid. De hade hållit för lågt. Flera mörka kroppar sjönk ner mot havet och för var och en som föll öjdes höga jämmerskrik av de levande. Det var besynnerligt för den som nyss trodde sig vara himlen att vakna upp till sån skräck och jämmer. Akka sköt mot höjden så raskt hon kunde och sen satte flocken av med största möjliga fart. Vildgässen kom också oskadda undan, men pojken kunde inte hämta sig från sin förvåning. Tänk att någon skulle vilja skjuta på sådana som Akka och Yxi och Kaxi och Gåskarn och de andra. Människorna hade inte något begrepp om vad de gjorde. Så bar det framåt igen i den stilla luften. Och det var tyst som nyss förut, men undantag av att några uttröttade fåglar då och då ropade: är vi inte framme snart? Är ni säkra på att vi håller rätt väg? Härpå svarade de som flög i spetsen: vi far rätt mot Öland, rätt mot Öland. Gräsänderna var trötta och lommarna for om dem. Ha inte så bråttom, ropade då änderna. Ni äter upp all maten för oss. Den räcker till för både er och oss, svarade lommarna. Innan de ännu hade hunnit så långt att de såg Öland kom en svag vind emot dem. Den förde med sig något som liknade väldiga massor av vit rök, alldeles som om det skulle vara en stor eldsvåda någonstans. När fåglarna såg de första vita virvlarna blev de ängsliga och ökade farten. Men det där som var likt en rök bolmade fram allt tätare och till sist omvärvde det dem alldeles. Ingen lukt kändes och röken var inte mörk och torr utan vit och fuktig. Pojken förstod helt hastigt att det inte var något annat än dimma. Då dimman blev så tät att man inte kunde se en gåslängd framför sig började fåglarna bära sig åt som riktiga galningar. Alla dessa som förut hade farit fram med så god ordning började leka i dimman. De flög härs och tvärs för att locka varandra vilse. Akta er, ropade de. Ni far ju bara runt. Vänd om för all del. Inte kommer ni till Öland på det där sättet. Alla visste mycket väl vart de hade ön, men de gjorde sitt bästa för att villa bort varandra. Se på de där alorna, gjorde i dimman. De far tillbaks till Nordsjön. Akta er, grågäsk, någon från ett annat håll. Om ni fortsätter så där kommer ni ända till Rygen. Det var som sagt ingen fara för att de fåglar som var vana att färdas fram här skulle låta narra sig åt galet håll. Men de som fick det svårt, det var vildgässen. Upptågsmakarna märkte att de inte var säkra om vägen och gjorde allt de kunde för att förvilla dem. Vart ämnar ni er, gott folk, ropade en svan. Han kom rätt fram mot Akka och såg deltagande och allvarlig ut. Vi ska resa till Öland, men vi har aldrig varit där förut, sa Akka. Hon tyckte att detta var en fågel att lita på. Det var för illa, sa svanen. De har ju lockat er vilse. Ni är på väg till Blekinge. Kom med mig nu så ska jag visa er rätt. Och så for han av stad med dem och när han hade fört dem så långt bort från den stora stråkvägen att det inga rop hörde, försvann han i dimman. Nu for de omkring en stund alldeles på måfå. Knappt hade de lyckats finna reda på fåglarna igen förrän en and kom fram till dem. Det är bäst att ni lägger er ner på vattnet tills dimman går sin väg, sa anden. Det märks ju att ni inte är vana att reda er på resor. Det var inte utan att det lyckades de skälmarna att göra Akka
tjocka huvuddyr. Så vitt pojken kunde förstå flög vildgässen runt en lång stund. Akta er! Ser ni inte att han flyger upp och ner? Ropade en lom när han störtade förbi. Pojken grep ovillkorligen tag om gåskarens hals. Det var något som han länge hade fruktat för. Ingen kan säga när de kommit fram om det inte hade hörts ett dovt rullande skott långt borta. Då sköt Akka fram halsen, smällde hårt med vingarna och satte full fart. Nu hade hon något att rätta sig efter. Grågåsen hade just sagt henne att hon inte skulle slå ner ytterst på Ölands södra udde. Därför att där stod en kanon som människorna brukar skjuta på dimman med. Nu kände hon riktningen och nu skulle ingen i världen kunna locka henne vilse. Ja, det var sagan ikväll det. Ha det så bra och sov så gott.